Sandra har återigen varit på toaletten. Så här ser vi hela gänget springa i panik ut ur villan. Precis i lagom tid till att tävlingen ska börja. Varsågod killar, se på er blindfolds och kåpor. Dagens fåniga tävling måste spånats fram igår kväll efter att programmets producenter blivit desperata efter fler kyssar i programmet. Så, reglerna är lika dumma som enkla. Tjejerna kysser killarna och killarna sätter betyg på dem. Men killarna kommer inte ha en aning om vem det är som kysser dem. Högst betyg får den eftertraktade titeln Miss Kiss Me Baby. Vad fan, Christian. Sluta. Jag gick in enbart för att vinna. Jag kysste ju Christian lite längre än vad jag kysste de andra killarna. När man kysser en kille så ska man gå in lite med tungan, kyssa lite försiktigt och avsluta det med att ringla tungan längs läppen. Det blir lite så här tease och de vill ha mer. Daniel? Bra sista touch. Så det blir en 8 för mig. Mattias, hur var kyssen för dig? Det är svårast att vara först ut, men jag känner att någon har satt i ribban här, så 9. Det var bra. Jag tyckte det var väldigt bra mjuka läppar, så att jag ger den en 9. Marcus? Jag ville bara ha mer. 5 sekunder till så hade jag gett en 10, men jag ger den 9. Christian, hur var kyssen? Väldigt nöjd. En 9. Vilket betyg för den kyssen, Daniel? Det var ju tyvärr ingen kyss. Jag har faktiskt ge dig en 1 tyvärr. Va? Så det är på kinden. Ja. En tvåa. Jag är väldigt nöjd. Lite avvaktning kanske, men det får en 8. Jag fick ju högre betyg än Karin när jag kysste Mattias. Åh, det kändes... Jag tycker så synd om henne och jag tycker så synd om honom för att han inte fattade liksom grejen. Hade jag fått en godnattsaga innan så hade jag fått en 1, men jag ger den en 0. Det måste ha varit Karin för att Mattias gav ett mycket högre betyg än vad jag gjorde. Jag gick in lite med inställningen att jag behöver inte bli den tjejen här inne som är bäst på att kyssas. Jag är här för att hitta min one and only. Så det kändes ganska naturligt för mig att jag skulle bara kyssa Mattias. Fast han gav mig bara en 8, det var ju inte så. Marcus, hur ratar du den kyssen? Ja, en 1 faktiskt. Tyvärr, sorry. Min farmor är vassare. En hel 0. Jag tycker Nicke var mysigast att kyssas. Han är fin. Och jag blir varm här nu. Daniel, hur var kyssen? Man kände att det var bra läppar. Det hade kunnat bli bra, men det där var fortfarande ingen kyss för mig. Det var en puss och jag kommer ge dig en 3. 1. Ta 2. 5. Godkänt. Jävlar. En 2. Oh.
Daniel. Jag går ner till en nya då, det där var bra. Nu när Daniel vet hur bra jag är på kyssa, I hope you just grab me in like in a private room like, babe, let's just do this. Mattias? 7. 6. 6, en saftig puss. 100% bättre än första. Han kanske borde lära sig lite hur man kysser lite lugnare. Det här kan vi fortsätta med. En 8. Jag hade inte tänkt gå all in. Men det bara blev så. Jag blev bara så tagen av stunden, I guess. När de andra tjejerna kysste Daniel, I was like, bitches. Ja, men det var trevligt att äntligen få hångla lite. Jag har ju inte gjort det tidigare. Så att, why not? Ja, jag måste säga att både Daniel och Niklas var riktigt bra faktiskt. Jävlar vad bra då. Daniel, hur var den kyssen? Alltså jag tyckte det var en sån mysig verkligen. Man kände typ det var första kyssen kyssat. Och den var mjuk också, bra läppar. Så jag kommer faktiskt ge den en nya alltså. Mattias, hur var kyssen? Lite försiktig men omfamnande och mysig. Så jag ger den en 7 faktiskt. Jag tyckte den var väldigt mysig och perfekt tempo. Det där gillar jag verkligen. Så att, jag kommer ge den 10. Jag ger den en 7. Denna dam får en 8. Killar, ni kan ta av er kåpor och ögonbindel. Ah, shit. Oh. Nice. Miss Kiss Me Baby är Sandra. Jag är så jävla rädd. Jag är utnämnd till Miss Kiss Me Baby. Ah, vad nice. 3, 2, 1. Gruppkram.